Se på Lucy. Se så tyst och stilla hon är. Tyst som vit krita och tunt papper. Stilla som blanka glas i ett skåp. Men Lucy, hon gör precis som hon ska. Se som hon ler. Se på Lucys händer. Se på Lucys naglar. Alldeles lagom långa. Inte skeva och inte vinda. Inte bitna och inte svarta. Se på Lucys fingrar. De är rosa och vita. Och inte är de uppe i näsan. Och inte är de inne i munnen. Slinker aldrig ner i smutsiga hål. För Lucys fingrar, de gör som de ska. Det är minsann fingrar det. Se på Lucys mun. Ser ju tänderna skiner och glänser och glittrar. Aldrig kommer ett fult, snuskigt, svart ord ur munnen på Lucy. För Lucys mun är ren och fin. Hon borstar varje tand 10 gånger. 10 gånger, 10 gånger. Pappa solstråle. Så är lilla gumman. Raraste flickan på jorden. Pappas lilla pärla. Jag verkligen haft tur. En så tyst och rar och gullig unge. Man märker det knappt. Hon är då aldrig i besvär. Och så duktig sen. Oj, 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 en sån duktig liten flicka. Alltså 47 minus 24. Men det är ingen som kan. Ja! Jag inte. Jag kan! Vänta, det är en ny huvudfråga. Alltså 47 minus 24. Jag kan! Ja! Jag har glömt. Ingen kunde se henne längre. Och ingen kunde höra henne längre. Och ingen visste ens att hon var där. Men så tyst och stilla var Lucy. Till slut gled hon in i väggen. Lucy, pappas lilla solstråle. Fram nu, du är ju mamma alldeles olycklig. Nu kommer pappas lilla solstråle fram, genast. Annars blir pappa riktigt, riktigt arg. Men du får inte skrämma henne sådär. Oh, tänk om det har hänt henne något. Jag ringer polisen. Och brandkåren. Jag befinner mig nu hemma hos Lucys föräldrar. Hur länge har de varit borta? Ja, jag vet inte riktigt. Hon var här och sen så var hon inte här. Vad
Vad pratade ni om senast? Sa hon något särskilt? Pratade om vi... Alltså vi satt här så här och... Pappas lilla solstråle sa jag. Och mammas lilla gurr sa jag. Lucy satt fast inne i väggen. När hon försökte ropa så kunde hon inte. För orden satt fast i rösten. Och rösten satt fast i munnen. Och munnen satt fast i den glada minen. Och den glada minen kunde bara le.